Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. Ja, Erik Granqvist, välkommen tillbaka till Karlstad. Tack så mycket. Är... Jag hade rysningar när jag körde in här. Jag är här med familjen. Grabben, Jonathan. han är forward, snart 11 år. Han är med på FBK-campen och Yvonne, min sambo. Så vi körde upp igår kväll, bor där inne på Plaza och ja, det var gåshud när vi körde in, vi körde förbi torget. Vi var och käkade nere på Casanova igår och berättade för Jonathan att det här guldfesterna var senast 2011 och han har ju vi har ju alla Färjestad i våra hjärtan, även om han spelar i Rögle nu då, nere i Ängelholm. Men jag har varit här, och träffat Peter fort en gammal kompis på Wish and Golf, Custom Golf Scandinavia och fått... Jag älskar ju golf. Nere på 4,9 nu, så jag är jag bättre än Rickard Wallin. Jag, och han och Monster spelar ju mycket på Bryngfjorden. Så att jag har sett över mina wedges här 60-graders, köpt en ny bärbag av honom. Och Ja, nu är jag faktiskt på väg till Brynfjord. Då springer jag på dig och, och eh, tyckte det var kul att träffas. Tack för alla bra glimt. Jag ska hälsa till Runkvist och hela gänget också, och Ragge som, som gör det programmet. För vi, vi gör ju Via Plays hockeypodd och där är det ju bra att informera om vad som händer innanför väggarna i Färjestad framförallt. För Niklas I förväntar sig att jag ska veta allt om FBK och det gör jag ju tyvärr inte längre, men ni på Glimt hjälper mig i alla fall. Mm, annars då, hur ser det ut i vardagen idag då? Ja, det var ju, som för de flesta andra, så var det ju tufft. Vi skulle ha sänt hockey-VM eh, och gjort Stanley Cup såklart med NHL och vi var primära avsändare med Viaplay då. Eh, jag Valin och Jihde och gänget skulle till Lausanne och Zürich och göra VM, som såklart blev inställt då, i och med pandemin. Så att, 7 mars var sista gången vi satt i studion. Sedan dess har vi ju bara gjort våran podcast en gång i veckan, men inte en enda sändning. Men jag fick faktiskt ett mejl. Precis innan jag träffade det här ute fick jag ett mejl från Tobbe Karlsson och Gide våra producenter för NHL, att vi drar igång första augusti. Så att det börjar planera resor nu för att göra NHL igen. Och som vi längtar! Alltså det är ju inte bara alla sportälskare längtar ju efter all livesport, men just vi som, och jag som har hockey närmast hjärtat där längtar efter världens bästa hockeyliga. Och att det blir ett slutspel i, i NHL den här säsongen, det ser jag verkligen fram emot. Jag mm. ändå fråga SHL, vad mycket föredrar du det och vad mycket föredrar du Färjestad? Ja, Färjestad... Ja, jag menar, jag, jag, menar, vilka år då det här? Ja, vilka år. Och det var därför jag fick gåshud. Vi pratade ju och jag innan här också. Jag får gåshud igen. Alltså, det, är ju, det var ju magnifika år. Alltså, dels att få jobba med såna underbara människor ända från Håkan lob och Sture upp i toppen ner till de som jag jobbade med i ledarstaben och alla fenomenala spelare som är ännu bättre människor dessutom. flera. Jag har ju nöjt att jobba med Rickard Wallin fortsatt, som är en underbar vän. En av de och större här i klubben. En av de större. Tröjan i taket, välförtjänt. Vi var ju här och hoppade och grattade och lyssnade på hans fina tal. När det... Men det är ju några år sedan nu och, och det är ju klart, varje, varje kväll när det är, säg tisdag eller torsdag kväll eller lördag på dagen, då är det ju på med tvn och kolla hur det går för vårt kära Färjestad. För jag är egentligen fostrad i Luleå på den tiden. Jag var ju antagonister i Färjestad när jag vaktade Båstön och peppade Jarmo Myllys och grabbarna. Jarmo som har målat på det. Det är tunga grejer det också. I Luleå såg jag en sån där klassisk match. Finalen. 97, när Jörgen Jönsson gjorde något och där och Myllys hoppade på kuben, domaren, och då borde jag fått matchstraff. Men det, det blev inte det och jag var redo i båset med min finkammade frisyr på den tiden. Men jag har ju så enormt många minnen från Färjestad som var mitt favoritlag. Jag och brorsan älskade Färjestad redan 81 med Lassila och det var olé, och olé och sen vann guld 86. Så och då är Jag är från Boden från början, men sen att få chansen jag spelade i Luleå, mötte Färjestad mycket, men när Håkan Loob ringde... Det var en av mina kom hög... till hockeyns huvudstad, sa Ja, kom till hockeyns huvudstad. Jag vet inte riktigt vad du ska få för lön, för du har en tjänst nu som vi aldrig haft här förut. Det var målvaktstränare och videocoach i en kombinerad tjänst som inte hade funnits. Man har haft konsulter tidigare eh, som målvaktstränare, men... Nu har det ju blivit något som alla har. Alla lag, även i Hockeyallsvenskan, har ju målvaktstennor. Så lite pionjärer, både Färjestad och jag på den tiden då. Men sen att få alla de här åren med de här otroliga spelarna och få vara med och vinna guld 9 och 11, Monsteråret då med Jonas Gustafsson. Då hade vi ju ett superlag ju. Och sen så även 2011 när, när Salak och Torpet, när de blev de var ju som Brother from another mother. De, de stöttade varandra i vått och torrt och hade ju otroligt tandem. Så jag skulle kunna stå och prata här i flera timmar om, om nostalgi, men speciell plats i våra hjärtan. Och jag är så glad att Jonathan såklart håller ju på Rögle för han spelar med Rögle, men går ofta med färjestad och så i skolan där nere i Ängelholm och blir lite pikad av, av polarna. Men då brukar jag påminna, kom ihåg var Joel Eriksson Ek sa när han hade rosa handskar och han blev lite pikad av någon motståndare och Joel bara sa “Skit i det du”. Och Det brukar jag säga till Jonte också. Håll på vilket lag du vill och Färjestad jättestor plats i våra hjärtan. Jättekrångligt tränar de allting som är, men vilka tror du vinner SHL? Vilka vinner till vintern om det funkar allt? Mm, jag tror... Luleå är lite favoriter. Luleå med min gamla roomie där uppifrån, med Thomas Bulanbergen, den ettre tergen som har blivit en en väldigt engagerad, skicklig tränare. Men de har ju fortfarande att bevisa att kunna vara som bäst i djungeln när det gäller som mest. Mm. Uh, och, uh, så de är ju en av kandidaterna. Sen tror jag att det är två grönvita lag som, som kommer att vara där och det är ju självklart Färjestad, men även Rögle som, som jag jobbade med innan Håkan låg ringde och värvade mig hit till Färjestad. Så, jobbade jag i fem år som målvaktstränare och videokort i Rögle och jag har ju sett dem på nära håll. Vi bor bara två bra drivare eller ett Magnus Nygren-slagskott från ishallen där i Ängelholm. Så att jag är ner och kollar på träningen och det är Abbot bröderna har gjort, den framåtanda och det påminner mig om när jag kom in till Färjestad liksom den framåtanda vi hade där runt 09, Att man, man hade Kravbilden på varandra och sig själva var så pass hög att det är SM-guldnivå man ska hålla på allt man gör. Och där har vi sett en förändring hos Rögle och, och Färjestad har gjort sin eh, kursförändring efter... Det gäller att få in bra luft i organisationen. Det gäller att få in bra luft i organisationen men också, det gäller för att vara seriö riktigt seriös, att få att alla människor som drar åt samma håll, att alla gör... Säg att man gör 5 mer än vad man egentligen... Men det har med luften att göra. Och det har med luften att göra. Att det sitter ju inte i väggarna utan det sitter i personerna som, som är innanför väggarna. Och att alla är beredda att göra, ja men säg 5 mer än vad man är van vid för att bidra lite mer. Och Då blir det ju den här enorma kraften som vi har sett här i Färjestad under alla de här nio gulden som har tagits hittills. Jag är säker på att det kommer bli fler guld, men det är några. Frölunda kommer ju alltid vara med där också. Men jag tror Lule blir, blir tuffa att tampas med, och även det andra grönvita laget längst i söder. Då är det ju Nanne och Elsa som Vi kan väl ta jämnt lite grann här. De är inne på fas två nu, och sen är det fas tre när de börjar träna, och sen så är det första augusti här, och då ska alla vara klara i bubblan och allting. Vad tänker du när det är format i avslutningen? Uh, mer ovisst än någonsin NHL-slutspelet. i 24 lag. Det blir en form av play-in nu där, där uh, åtta lag redan är klara. De var så bra placerade så de är redan klara för, för 16-delsfinalen. Men de andra får göra upp då om uh, vilka som ska gå till de här 16-delsfinalerna. Väldigt oviss. Till exempel Montreal med Carey Price, en av universums bästa målvakter. Står han på huvudet och är jättebra, då kan de slå ut Pittsburgh. Till exempel. Alltså, det, det, vi kommer få se många skrällar, men jag är jätteglad att uh, det kommer att avgöras. Att vi, från runt första, början på augusti, september, någon gång in i mitten av oktober så kommer Stanley Cup och, och avgöra. Som du säger, det är fas två nu. Man tränar i BIKuper max sex spelare åt gången. Inga coacher på isen, men sen fas tre, ja då är det camper och då, då kommer de ju förhoppningsvis köra lagom hårt. För det, alla spelare har ju fått köra på själva nu ju. och risken för skador är ju stor. Men smarta coacher förhoppningsvis gör att vi kommer få se Hockey. världens bästa hockeyspelare göra upp och de är utvilade för en gångs skull. Normalt när man går in i slutspel, då har man ju krämper överallt, har ju spelarna. Den här gången har ju många lag fått tillbaka skadade spelare. Alla krämper är läkta så det blir topphockey på Viaplay. Ingen vet nästan vart man står heller riktigt när man inte spelar matcher på länge, mm. men favoriter då? Tampa Bay, Boston? Eh, Bo jättebra förslag. Boston, Tampa på förhand ser ju ruskigt starka ut på den östra sidan. Sen kommer det alltid kunna bli någon skräll. Kanske som St. Louis i fjol som gick från att vara sista laget vid nyår till att vinna Stanley Cup. Det är det regerande mästarna. De ser bra ut. De får tillbaka Tarasenko också. supersniper som har varit skadad. Så stenhårt ju... handlingsskott. Stenhårt. Hårdaste i världen enligt Alexander Sten som spelar med honom. Som ju är son till Thomas Sten som alla vet. En, en gammal färjestad Och Vegas Golden Knights som har förstärkt med bland annat Robin Lehner. Så de har Fleury, Lehner som målvaktspar. Väldigt vast lag också. Så jag tror Vegas var i final första året, expansionslag, de kan gå till final igen. och Du får nog höra på Viaplays hockeypodd när Valin har kommit tillbaka från sin semester. Han rakar ju av sig skägget Walle också. Jag känner knappt igen honom. Han är tillbaka till att vara eh, så här otroligt... Eh, han är ju snygg med skägg också, men man ser ju verkligen hur, hur snygg han är utan skägg. Ja, Färjestad representerade i Viasats eh, podd där. Ja, det är det verkligen och sen är det ju... Jide som vägrar säga vilket lag han håller på, men han är ju smålänning. Och så har Södergren som är djurgårdare, så det är ganska mycket sån här eh, rå men hjärtlig jargong där. När Djurgården vinner, då får man sms om att klockan slår och Djurgården vann. Och när Färjestad vinner, då är det ju... Ja, vad det susar i träden idag. Då är jag och glad. glada. Stort att Serik. Erik. Tack! Tack detsamma! Stort lycka till till alla Färjestad-fans. Kramar från Bulten och hans gäng i Ängelholm. Wow! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.